Farbror. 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 Inbjudan. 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 Näsa. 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 Salt. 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 Arg. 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 Uppsättning. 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 Start. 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 Mus. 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 Simma. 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 Tå. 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 Farbror. Farbror. Inbjudan. Inbjudan. Näsa. Näsa. Salt. Salt. Arg. Arg. Uppsättning. Uppsättning. Start. Start. Mus. Mus. Simma. Simma. Tå. Tå. Sluta. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Vegetabiliska. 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 Fläsk. Fläsk. Fläsk.
fläsk, socker, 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 dålig, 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 dörr, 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 använda sig av, använda sig av, använda sig av, använda sig av, värma, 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 byta, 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 sluta, sluta, stanna kvar, stanna kvar, vegetabiliska, vegetabiliska, fläsk, fläsk, socker, socker, dålig, dålig, dörr, dörr, använda sig av, använda sig av, värma, värma, byta, byta, ge, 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 plocka, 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 prova, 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 träffa, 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 sitta, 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 räkna, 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 svag, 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 säker, säker,
Säker. Säker. Tandläkare. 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 Stövlar. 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 Ge. Ge. Plocka. Plocka. Prova. Prova. Träffa. Träffa. Sitta. Sitta. Räkna. Räkna. Svag. Svag. Säker. Säker. Tandläkare. Tandläkare. Stövlar. Stövlar. Beröm. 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 Kjol. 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 Färg. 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 Sjuk. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Ha. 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 Katt. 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 Se. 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 Rik. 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 Gruta. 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 Beröm. Beröm. Kjol. Kjol. Färg.
färg, sjuk, sjuk, tycka om, tycka om, ha, ha. Katt, katt, se, se, rik, rik, gruta, gruta. Skratt, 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 kör, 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 kör. Får, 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 lilla, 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 lilla. Kock, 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 mage, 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 mage. Njut av, njut av, njut av, njut av. Ledsen, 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 ledsen. Nacke, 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 nacke. Känna till, känna till, känna till, känna till. Skratt, skratt, kör, kör, får, får, lilla, lilla. Kock, kock, mage, mage, njut av, ledsen, ledsen. Nacke, nacke, känna till, känna till,
Fisk. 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 Dun. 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 Blomma. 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 Små. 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 Sax. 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 Falla. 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 Grå. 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 Dröm. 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 Studie. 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 Kontrollera. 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 Fisk. Fisk. Dun. Dun. Blomma. Blomma. Små. Små. Sax. Sax. Falla. Falla. Grå. Grå. Dröm. Dröm. Studie. Studie. Kontrollera. Kontrollera. Golv. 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 Klocka. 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 Ut. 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 Caps. Caps. Caps.
Caps. Avsluta. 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 Skrika. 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 Ursäkt. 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 Hög. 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 Besök. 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 Mormor. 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 Golv. Golv. Klocka. Klocka. Ut. Ut. Caps. Caps. Avsluta. Avsluta. Skrika. Skrika. Ursäkt. Ursäkt. Hög. Hög. Besök. Besök. Mormor. Mormor. Ensam. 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 Nu. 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 Läkare. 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 Ben. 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 Djur. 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 Punkt. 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 Slips. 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 Säga. Säga.
Säga. Säga. Kort. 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 Växa. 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 Ensam. Ensam. Nu. Nu. Läkare. Läkare. Ben. Ben. Djur. Djur. Punkt. Punkt. Slips. Slips. Säga. Säga. Kort. Kort. Växa. Växa. Sova. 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 Peppar. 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 Sjuksköterska. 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 Varm. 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 Mat. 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 Lycklig. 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 Förstå. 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 Lektion. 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 Fröken. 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 Tallrik. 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 Sova. Sova. Peppar. Peppar. Sjuksköterska.
Sjuksköterska. Varm. Varm. Mat. Mat. Lycklig. Lycklig. Förstå. Förstå. Lektion. Lektion. Fröken. Fröken. Tallrik. Tallrik. Orm. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Sjunga. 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 Häst. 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 Stor. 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 Tjock. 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 Vän. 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 Jacka. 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 Stol. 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 Bära. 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 Orm. Orm. Tvärs över. Tvärs över. Sjunga. Sjunga. Häst. Häst. Stor. Stor. Tjock. Tjock. Vän. Vän. Jacka. Jacka. Stol. Stol. Bära. Bära.
Bra. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Ägg. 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 Tvätta. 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 Tå. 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 Hatt. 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 Promenad. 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 Suddgummi. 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 Göra. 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 Byxor. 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 Bra. Bra. Kolla på. Kolla på. Ägg. Ägg. Tvätta. Tvätta. Tå. Tå. Hatt. Hatt. Promenad. Promenad. Suddgummi. Suddgummi. Göra. Göra. Byxor. Byxor. Fot. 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 Potatis. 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 Nötkött. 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 Skära. Skära. Skära.
Skära. Axel. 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 Fråga. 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 Hacka. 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 Döda. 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 Runda. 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 Ful. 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 Fot. Fot. Potatis. Potatis. Nötkött. Nötkött. Skära. Skära. Axel. Axel. Fråga. Fråga. Hacka. Hacka. Döda. Döda. Runda. Runda. Ful. Ful. Svart. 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 Känna. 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 Gris. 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 Leende. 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 Mun. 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 Knä. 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 Baka. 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 Flytta. Flytta.
Flytta. Flytta. Steka. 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 Hoppa. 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 Svart. Svart. Känna. Känna. Gris. Gris. Leende. Leende. Mun. Mun. Knä. Knä. Baka. Baka. Flytta. Flytta. Steka. Steka. Hoppa. Hoppa. Kärlek. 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 Skriva. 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 Av. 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 Hård. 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 Hata. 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 Väder. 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 Tala. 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 Fattig. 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 Ringa. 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 Låna. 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 Kärlek. Kärlek. Skriva. Skriva. Av.
av hård hård hata hata väder väder tala tala fattig fattig ringa ringa låna låna resten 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 cykel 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 mor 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 kök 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 blåsigt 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 torr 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 höger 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 middag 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 hungrig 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 känsla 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 resten resten cykel cykel mor mor kök kök blåsigt blåsigt torr torr höger höger middag middag hungrig hungrig känsla känsla
Vår. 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 Spela. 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 Stark. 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 Ansikte. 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 Öga. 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 Räv. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Börja. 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 Närvarande. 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 Blåsa. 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 Vår. Vår. Spela. Spela. Stark. Stark. Ansikte. Ansikte. Öga. Öga. Räv. Räv. Ha sönder. Ha sönder. Börja. Börja. Närvarande. Närvarande. Blåsa. Blåsa. Lära. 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 Våt. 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 Måla. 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 Lång. Lång. Lång.
Lång. Mycket. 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 Elefant. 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 Kanske. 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 Hund. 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 Skön. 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 Vänta. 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 Lära. Lära. Våt. Våt. Måla. Måla. Lång. Lång. Mycket. Mycket. Elefant. Elefant. Kanske. Kanske. Hund. Hund. Skön. Skön. Vänta. Vänta. Vatten. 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 Lejon. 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 Bok. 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 Linjal. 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 Prata. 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 Äta. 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 Godis. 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 Skicka. Skicka.
Skicka. Skicka. Långsam. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Vatten. Vatten. Lejon. Lejon. Bok. Bok. Linjal. Linjal. Prata. Prata. Äta. Äta. Godis. Godis. Skicka. Skicka. Långsam. Långsam. Ring upp. Ring upp. Gå. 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 Lätt. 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 Igen. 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 Strumpor. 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 Ris. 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 Bröd. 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 Billig. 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 Valp. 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 Trevlig. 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 Frukost. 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 Gå. Gå. Lätt. Lätt. Igen.
igen. Strumpor. Strumpor. Ris. Ris. Bröd. Bröd. Billig. Billig. Valp. Valp. Trevlig. Trevlig. Frukost. Frukost. Bära. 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 Anlända. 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 Både. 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 Efter. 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 Kall. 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 Tacka. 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 Lärare. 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 Armbåge. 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 Groda. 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 Anka. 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 Bära. Bära. Anlända. Anlända. Både. Både. Efter. Efter. Kall. Kall. Tacka. Tacka. Lärare. Lärare. Armbåge. Armbåge. Groda. Groda. Anka. Anka.
Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Skrivbord. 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 Studerande. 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 Mjölk. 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 Ung. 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 Tryck. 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 Komma. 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 Bakåt. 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 På. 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 Behöver. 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 Har på sig. Har på sig. Skrivbord. Skrivbord. Studerande. Studerande. Mjölk. Mjölk. Ung. Ung. Tryck. Tryck. Komma. Komma. Bakåt. Bakåt. På. På. Behöver. Behöver. Köpa. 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 Tillbaka. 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 Rör. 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 Runt. Runt. Runt.
Runt. Öppna. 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 Gaffel. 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 Snabbt. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Familj. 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 Kanin. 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 Köpa. Köpa. Tillbaka. Tillbaka. Rör. Rör. Runt. Runt. Öppna. Öppna. Gaffel. Gaffel. Snabbt. Snabbt. Koka upp. Koka upp. Familj. Familj. Kanin. Kanin. Törstig. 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 Håll. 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 Vilja. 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 Ljuv. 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 Blå. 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 Röd. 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 Gammal. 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 Låg. Låg.
Låg. Låg. Gråta. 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 Frånvarande. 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 Törstig. Törstig. Håll. Håll. Vilja. Vilja. Ljuv. Ljuv. Blå. Blå. Röd. Röd. Gammal. Gammal. Låg. Låg. Gråta. Gråta. Frånvarande. Frånvarande. Hitta. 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 När. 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 Gå. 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 Betala. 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 Leva. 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 Sälja. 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 Bra. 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 Brorsan. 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 Bröst. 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 Tror. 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 Hitta. Hitta. När. När. Gå.
gå, betala, betala, leva, leva, sälja, sälja. Bra. Bra. Brorsan. Brorsan. Bröst. Bröst. Tror. Tror. Get. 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 Oroa. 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 Arm, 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 arm. Hoppas, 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 hoppas. Penna, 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 tumme, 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 tumme. Kläder, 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 kläder. Grön, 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 grön. Stänga, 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 stänga. Dryck, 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 dryck. Get. Get. Oroa. Oroa. Arm. Arm. Hoppas. Hoppas. Penna, penna, tumme, tumme, kläder, kläder, grön, grön. Stänga, stänga, dryck, dryck,
bakom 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 flyga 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 läsa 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 arbete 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 kniv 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 dotter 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 tidigt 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 rena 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 sätta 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 följ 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 bakom bakom flyga flyga läsa läsa arbete arbete kniv kniv dotter dotter tidigt tidigt rena rena sätta sätta följ följ polis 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 dansa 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 farfar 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 ha kvar ha kvar ha kvar
Ha kvar. Ner. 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 Passera. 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 Fylla. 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 Tand. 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 Stå. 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 Smutsig. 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 Polis. Polis. Dansa. Dansa. Farfar. Farfar. Ha kvar. Ha kvar. Ner. Ner. Passera. Passera. Fylla. Fylla. Tand. Tand. Stå. Stå. Smutsig. Smutsig. Jobb. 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 Dyr. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Snabb. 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 Moster. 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 Fånga. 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 Molning. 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 Öra. Öra.
Öra. Öra. Skjorta. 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 I. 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 Jobb. Jobb. Dyr. Dyr. Skaffa sig. Skaffa sig. Snabb. Snabb. Moster. Moster. Fånga. Fånga. Molning. Molning. Öra. Öra. Skjorta. Skjorta. I. I. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Söt. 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 Svår. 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 Sväng. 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 Hjälp. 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 Växla. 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 Dö. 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 Kyckling. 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 Kropp. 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 Lyssna. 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 Lära sig. Lära sig. Söt. Söt. Svår.
svår, sväng, sväng, hjälp, hjälp, växla, växla, dö, dö, kyckling, kyckling, kropp, kropp, lyssna, lyssna.